Har ni tråkigt på väg till lagershoppen? Då gör vi så här. Lek Linku. Jag säger ett ord och så ska ni associera fritt till det ordet. Fortsätt så runt i bilen. Den som tvekar åker ut. Nu kör vi. Badboll. Är ni fortfarande igång? Bra jobbat! Fortsätt spela eller hitta en ny lek på netonet.se eller genom att smsa lek till 72105. Netonet Lagershop. Lite sämre lägen, mycket bättre priser.